Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag viskar du leva, jag viskar du leva, jag viskar du leva ut i 100 år. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Stort grattis till Michelle. Ja, tack så mycket. Bum bam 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 bam. Ja, kom vakna. Ja, titta här. Ska du blåsa? Bra. Vad är det för något? Vad äter Michelle idag? Jag äter burgare. Okej. Och vad äter Vincent idag? En budget. Michelle fyller, hur måste jag fylla på år? Jag fyller 13 år. Ja, så Michelle vill äta på. Burger. Vad äter Michelle då? Jag äter fiskburgare. Tycker Michelle om den? Vad bra. Vad äter Vincent för någonting? En burgare. Gott. Giấy đâu, bật vào cái giấy. Ja, så. Ni går lite fram Vincent. Ska vi se. Vissa sitter av, det kan ngồi thẳng lại con. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag viskar leva, leva ut i 100 år. Michelle fyller 13. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Tam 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 tam. Yay! Nu kan Michelle öppna presenter då. Stitch. Vi gjorde det innan. Yeah! Yeah! Öppna den. Ja. Presenter. Öppna vad är det? Pappa! Wow! En angel! Ja, och den andra då? Och Stitch. Oj. Stitch. I know. Here! Ja. Wow! Vincent är Stitch! Ja, det är Vincent som ger den till dig. Och det här mamma och pappa ger till dig. Ja, mamma. Ja, pappa, ja. Och det är Vincent köpt till dig. Vad säger man? Tack Vincent. Varsågod Michelle. Ja. Då, pizza då. Det är bra. Ja, kon äta på mig till det. De äter till mig. Pizza. Nästa år ska jag flyga till Italien. Italien. Jag önskar du